Ska försöka starta dem här också. Jag vet inte fan hur det går. Ja, i alla fall. Nu är 40 minuter, jag har fått bort det här. Oj. Ja, det är inte roligt. Det är så jävligt. Och batteriet sitter såklart, så det kommer ju inte starta. Men vi får se. Nu är det nästan. It's alive!